Det är alltid moro att slå Fredrikstad, men först och främst en god lagprestation och ser att det är fortsatt ting att ta tag I. Lite ruskigt på sista tredjedel ända och släpper det lite mycket chanser, men syns vi vinner och det är inte helt oförtjänt heller, så detta var väldigt moro. Vad ska du säga om Fredrikstad laget? Nej, de har lite igen dem, men syns inte de är väldigt dåliga, alltså Fredrikstad kommer helt säkert att bli bra. De har fått en god tränare, så det blir fint, men idag var de lite dårligare än klockan. Och vad ska vi se om vår egen startelva? Många spelare mangler vi. Nej, vi är på väg in. Ja, vi så vi har några prövspelare idag och de bevisar att de är goda nog, så får vi se vad som sker där och eller så Tor Erik är ute och Ola Lönn är ute, så vi har fortsatt mer att gå på vi också, men det är starkt att slå Fredrikstad idag och imponerat av de gutta som spelar.